God morgon, god morgon, god morgon, god morgon. Det är fredag. Jag har inte så jättemycket planerat. Jag ska eventuellt gå och sola, men jag ska hämta ut paket i alla fall. Och sen så fyllde min kompis Nelly tidigare år den här veckan, så vi ska gå till Pullan och fira henne. Ändrade planer. Jag råkade ta min napp nu, så liksom jag kom här och bara, nej men jag börjar känna mig lite småtrött igen. Så liksom vi kessar och ser om vi går och lägger oss, för jag skulle gå upp klockan 11. Klockan är fortfarande inte ens 11, för jag tror att för senaste vloggen så var ju fortfarande kameran på sommartid, men jag tror jag ändrat om det till vintertid. Men det lär vi märka se. Vi kan inte ligga och pösa hela dagen, så vi måste röra oss upp. Och gud vad jag ser ut. Jag ser ut som en liten söt pojke med håret åt alla håll och kanter. Men hallå där, hänger ni i mitt badrumsskåp? Så då har vi rakat oss, vi känner som Lena, som en babyrumpa. Liksom det är ganska skönt och nice att känna sig så. Eftersom att jag tycker faktiskt att jag passar lite grann med sig. Liksom det ska jag inte förneka. Men jag känner samtidigt bara lite grann bara, nej men vi känner mig heller mer såhär bara, Lena. Och då känner jag mer såhär fin i mig själv. Nu har jag tagit fram lite fryspåse eftersom att jag ska ju snart åka sola. Men jag måste även göra någonting att äta. Och jag är sugen på kyckling. Och kyckling måste ju tinas, så jag tänker att jag ska ställa fram kyckling på tinningen så att jag kan äta kycklingen sen. Ni vet. Den här vanliga dilemman man har. Så att det är bara att ta fram en kyckling och sen sätta den på tinning. Och då är mitt tips att du bara tar varmvatten, stänger igen den så att det blir varmvatten fyllt här. Eftersom om du skulle värma den i mikron så skulle ju kycklingen även börja tillagas, och det vill ju inte riktigt. Så liksom nu kommer den bli varm och gosig och skön. Det roligaste med katten, jag vet inte, tror att jag inte ser den, eller vet att jag ser den. Men liksom jag bara kommer där, bara hejsan satan, jag ser dig. Vet att jag ser dig. I see you. Alltså hon ser ju jätteförvirrad ut. Till skillnad från den förra vlogget som ni ser, så är snön, all snön borta. Det kan finnas någon liten småklut, lite där någonstans, lite där. Men till exempel beroende på skuggan och solen så ligger jag är lite stressad. Men liksom jag känner så här, jag tog den tidigare spårvagnen, så liksom nu är vi på väg. Men det är riktigt kul, så bara, jaha, nu är det vår, liksom det ska vara plus minst 5 grader ända till typ slutet av februari. Man bara, jag var lite lycklig, men samtidigt bara, men det var ju fint med snö. Men samtidigt bara, kan det här hålla i sig så blir jag ännu lyckligare, liksom. Värme, värme, värmen kommer till mig. Men nu är vi på väg till solariet. Så då är vi på väg till solariet, och det som är nice med solariet är att innan 13 så har de så här happy hour. Så du betalar bara för 12 minuter, men du får 24 minuter. Så, eller om du har för 6 så får du 12 minuter, som jag känner, jag betalar för 12 så får jag 24. Då får man den maximala tiden av det. Så det är fett nice liksom, vem vill inte få alltså dubbelt av halva priset? Liksom vem kan klaga på det? Så nu måste vi bara till solariet. Det är så lite jobbigt att jag alltid känner mig så stressad eftersom att man måste hinna få av sig allt liksom, när tiden har gått då kommer tiden sätta sig på. Men liksom jag har ju ändå fått 12 gratis minuter, så liksom det är inte riktigt någonting som går att klaga på. Liksom jag kommer ändå här och bara så nu är det bara att klä av sig naken, hoppa på det bästa och få lite brun och fin sol. Låste jag dörren? Yes, I did. Månen, vem ser dig då i det här party? Gud, man får inte solen nu för tiden ens ensam. Där låg jag och hade precis gått på avkylning, så hör jag bara någon rycka i dörren. Man bara, hallå då, jag har tid kvar. Sen, nej, nu ska vi sola. Nu har vi solat, nu ska vi till spåret. Nu ska vi hämta ut ett paket på Tempo. Det är alltid att hämta ut paket, för vi hämta ut på Tempo. Jag blir nervös. Men nu är vi på väg mot rida vägen, eller vi är på väg mot Tempo. Det är bara lite nervös att jag beställt smink från Murphy. Det är när jag har beställt. Men det står att det här paket kommer från Hermes. Och ni tycker att Hermes är ett jättedyrt franskt lyxmärke. Men alltså det är jättedyrt. Alltså ingenting kostar typ under 8000 svenska kronor. Så man kommer där bara, det här är jag inte råd.
Men alltså, jag vet inte, har jag en hemlig beundrare som har beställt någonting till mig? Hej, jag ska hämta ut paket 9675. Jag vet inte om ni kan se här, men det står faktiskt Hermes. Jag kan till och med ringa in det sen till eller någonting. Det står Hermes, men jag har inte beställt någonting från Hermes, så alltså, jag fattar ingenting. Gud, alltså jag är helt ensam hemma, liksom det ni är ute till USA. Dennis är på någon annan vis och jag ska bli en jobbar som man bara this place is mine now. Men jag tänkte att vi ska öppna paketet här tillsammans för att folk. Alltså jag antar ju bara att det är min smink, men liksom det här står till och med Morphe i kartongen. Jag vet inte vart Hermes kommer, men liksom jag beställer tre saker. Det är först har beställt till nya borstar, utan att de flesta mina borstar är från eBay och är djurtestade. Eller antar att de är djurtestade. Och jag har köpt en litet borstset från Jacqueline Hill från Morphe. För jag behövde, för jag kände att det var mest akut med mina ögonborstar. Vi har massor med ögonborstar här. Sen så har vi det stora paketet som heter 35M Boss Mode som ska vara en palett. Öppnar vi upp det med, vi måste öppna upp allting här och se, oj oj oj. Jag känner kartongerna, de kan ju vara kassa lite sådana. Alltså ser ni, vad fin. Jag blir död. Och så öppnar vi den, om jag får upp den. Jag brukar vara bra för att få upp saker. Alltså ser ni detta? Ser ni dessa färger? De är wow. Alltså liksom jag gud vilken bra pigment. Och den här lila glittriga, den var wow. Alltså verkligen wow deluxe. Om jag aldrig har haft kärlek i första ögonkastet innan, så är det här kärlek vid första ögonkastet. Och sen så har vi även till Morphe 35P Plum Pleasers. Och den här färgen ska vara väldigt lila, men jag kanske minns fel. Nej. Alltså ser ni massor lila, nice, coola färger. Jag har inte så många lila färger, så jag kände jag bara, så den här är wow. Alltså verkligen wow. Alltså de är verkligen wow. Alltså allt från Morphe är verkligen bara wow. Så tänkte vi ska ta den här som är från Kix, som heter Cooling Beauty Anti-Stress Mask. Den ska både ge fukt, näring, kylande och stressa av ansiktet. Det känns ganska bra efter att ha solat. Men liksom jag tänker, alltså ser ni hur gay mitt badrum ser ut? Rosa. Gay! Vi får kolla till kycklingen nu. Jag har varit borta cirka en timme. Och den är helt mjuk, helt fantastisk, helt underbar och redo att stekas. Jag vet dock inte bara om jag ska ha ris eller om jag ska ha kokos. Ska jag ha pasta? Jag vet inte. Och om ni undrar vad fan Fredrik har i håret, är det sagga? Jag bara nej. Jag har ju gråa slingor egentligen, men ibland så underhåller jag inte så jättebra. Men jag har lite så här mousse jag kan visa sen som färgar håret också. Så den har min frisör rekommenderat. Då kommer de här gråa slingorna fram igen och ska de ligga i, det här mousse ligger i 3-30 minuter, så jag tänkte att det ska ligga i att jag lagar mat, så kommer jag att bli redo tills jag ska ut på krogen. Nej, så nu är det bara att vänta. Vi oljan håller på att värmas upp, vatten håller på att kokas, kyckling är klar och redo. Det blir pasta. Alltså grejen är att jag gillar ris. Men liksom det måste vara, ris måste bli på perfekt sätt. Och så om jag ska vara ärlig, alltså, jag tror inte jag ska göra, jag kan göra ris bra. Eller så är det jag som har köpt fel rissort från vad mamma köper. Men så jag vet inte, liksom, enligt mig så kan inte jag göra ris bra. Och då blir jag bara pasta. She's sweet but that's a psycho. A little psycho. Now she's screaming. She's humble psycho. So let her Men jag tänker efter så kanske jag borde ha köpt lite grönsaker. Jag var på ett hempo, men jag glömde bort det. Så då hade jag inga grönsaker hemma. Så vi har fall kyckling, så vi har lite ketchup. Så vi har typ två olika sorters makaroner. För på blått har de gillat makaronpaket, fast det är tydligt två olika sorter. Men, eller jag är 20. Vi dricker hembränt. Nej, det är gott. Nej, men liksom det finns ju olika och liksom ja, vi blir ju inte så många. Sen så har vi inte så stor stäkt heller. Så det blir bra det där, vet jag. Nu får du gå på systemet själv. Ja, snart. Jag har skojat med Sabrina att jag inte behöver henne längre, var hennes vän längre då. Hon blev ledsen då. Ja. Men det är lite, både jag och Nelly, för Nelly fyllde i år i tisdags. Ja. Så vi ska ju fira henne idag.
Ditt uppdrag är att jag skulle fixa till soffan nu innan alla gäster kommer. Eller nu innan alla gäster kommer. Liksom klockan är typ 2 och vi kommer inte vara här förrän typ 20. Men liksom ändå. Liksom det här, så nu ska vi städa och dona och fixa. Så häng med, häng med. Vill katten inte gosa? Nej, den vill den inte, för den hatar mig. Men häng med! Och då är det dags att dammsuga och ni kanske tänker, ja men Fredrik, du verkar göra allting. Nej men jag tänkte så här, och det var så att Sabrina också tänkte, jag jobbar 17.20, Sabrina jobbar 11.21. Jag har lite mer tid än vad hon har, liksom känner jag, ska hon gå upp redan klockan 8 för att börja städa? Jag bara, nej det känns lite taskigt. Om jag ska vara ärlig, så att nu har vi fram dammsugaren här. Och jag blir så nervös, jag brukar alltid på mig kassonger under morgonrocken, men jag har ingen. Så sitter jag bara dingla med stoppet och tänker om du skulle råka singa så kommer hon och bara, okej, nu har vi dammsugit hela övervåningen. Nej, jag ska göra det här undervåningen. Nu ska vi se, och då ska vi ta en liten såhär typ städtrasa, tänkte jag här inne bara. Lite snabbt, vi har någon sån här, ingen aning. Nej men bra, det är Sabrina som brukar fixa det här. Tyvärr, jag är inte den jättestädsamma samman. Men liksom jag är uppvuxen, alltså jag kom direkt från att häng mamma, städa, laga mat, tvätta, göra allt, till att bara, oj, måste man göra sånt här själv också. Min stora dilemma idag var bara, sminka sig innan jobbet, eller kanske gå ut sminkad, osminkad, du. Men liksom jag kan ju inte såhär, jag har basen på, CC cream, jag har bronzer, jag har, vad har jag med, vad heter det, rouge, ögonbryn, ja, och puder. Så känner jag så här, liksom, alltså jag kan gå ut så här. Sen jag har inga fransar, ingenting, alltså jag har inte så mascara på mig. Men jag känner så här, det kanske vi kan ta på oss sen, ifall att jag känner inte så någon highlighter på mig. Annars, this can be a to go look. Det kanske inte är 10 grader längre, men det är typ ish 5 grader och jag tycker att det duger som det är. Jag är som sagt klar och redo att gå till jobbet, så jag är på väg till spåret igen. Gud vad mycket spår har blivit, det är tur att jag skaffade ett årskort nu, annars hade det blivit väldigt dyrt. Men som sagt, vi är på väg till jobbet, så ska jag bara jobba 17.20, så det är ganska nice. Sen så kommer Nelly att hämta mig, för då ska hon skjutsa mig hem till mig. Sen ska vi förbereda lite, sen ska det bli förfest hem hos mig. Sen så ska vi, ja, åka till pullan och parta loss. Där kan vi se lilla donken. Så jag kände så här, jag ska bara jobba lite nu, cirka mina 4 timmar. Tänk blir jag hämtad och så jävlar ska vi supa. Så ska jag bara vänta på att Nelly ska hämta eller nämna sin pappa på jobbet. Sen kommer hon hit och hämta mig och jag rider med mat och allt. Sen ska vi hämta upp Simon och Vicky som liksom blir lite upptäckt. Men det är så det kan bli, ibland blir det lite, inte riktigt som man har tänkt sig. Jobbigt bra, vi plussar lite, men inte så jättemycket. Åh gud. Och jag tycker faktiskt att mitt smink fortfarande ser bra ut efter 4 timmar. Och grejen är, det är inte hög sommar och värme och det är 40 miljarder grader ute. Så det kanske är där. Men nu ska jag bara vänta på att bli upphämtad, så ska vi äta! Jag må få leva ut i 100 då. Och då är smäll fet! Tack! Vi har kommit hit, vi är redo, vi ska fira Nelly. Grattis! Men först måste vi äta mat. Gud. Jag måste ha Gud. Jag ska bara äta mina jävla bars. Det är inte hälsosamt. Ja, det är en protein. Bars. Hej Fredrik, we love you. Or do we? Ja, det är bra. Nej, men jag älskar honom alltså. Nelly, varför är ni inte lämna till Paris? Jag dör. Heter hon kan banna det så. Hon flyger upp i våran kanal. Jag vet att jag känner en båt. Utan Anna heter hon. Hon ska banna det så hårt. Flyger upp i våran kanal. Nu ser vi jättestressade. Klockan är typ så här. Jag vet fan inte vad klockan är, men liksom vår spår går om typ 5 minuter, men kommer jag bara, alla har gått, men liksom, nu kör vi, och jag älskar Huda. Men nu måste vi skynda oss, vi måste hinna med spåret!
Men vad är klockan ens? Det är 4 minuter, så grejen är att jag brukar gå. Ja, men grejen är att det går, ganska, det går jättefort att gå 10 spår. Liksom det, är inte, det är max en 2 minuter promenad om man går fort. Men så har vi sakta hudda med oss. Ursäkta? Du går sakta, det vet vi alla. Ja, men jag, jag ser inte hur mycket de kämpar med det. Jag tar ett steg och hundra till 4. Ja, men jag ser vilket att hudda går i min takt. Kolla på våra ben. Alltså, ja. Hudda, du, me anyway. Du kämpar, Hudda, du är en duktig flicka. Nu springer vi till spåret. Men liksom, vi kämpar med livet. Jag har ingen kondition. Men nu kör vi. Åh jävlar. Jag springer. De är precis bakom mig. Bra, spring. Och jag är jävlar. Och så måste vi blippa. Fan. Jag precis kommit på Pearls och jag har fått en like. Och de här losers har inte fått en like. Så jag är likey. Jag har fått en likey. Min kompis bara att du förtjänar en like. Är vi på väg in till Pearls? Här sitter jag med Lovisa. Hej! Världens bästa. Alltså hej! Hej! Alltså, liksom världens bästa, Lovisa. Följ liksom för mig, Lovisa Hansen. Kör. Så löser sig resten, allt blir jättebra. Exakt, puss och kram. Jag vill bara utbringa stort grattis till min fina vän Nelly här. Congratulation! Thank you, buddy! Ängar efter någon som kan rädda mig. Glömma mig på din bro! Nelly, du kan inte springa, du har klackar! Jag vill springa för jag klackar! Men gud, vad skönt det bara att komma ut och känna den friska luften. Alltså Nelly, du måste ta på dig, det ser ut som en, det ser, för, det ser ut som en hooker, så kommer du bli kall. I'm expensive, you can't afford me. Ja. Du är en H&M. Jag har varit. Du är H&M. Du och dig glöm. Nelly. Mission, sätta på fransar, påbörjat. Jag hade båda Nelly tog den här. Man tar vad man har. Men jag älskar dessa brederna. Ja. Jag blir så trött på människor. Alltså jag har nästan använt bok 3 gånger idag. Bara på grund av min sista väljning. Alltså fucking kom igen människor. Det är fucking 2019. Har vi inte kommit längre från att folk inte kan acceptera folk med homosexuella. Alltså jag blir så jävla trött på människor. Alltså. Nej, tyvärr har vi inte kommit så långt. Tyvärr så har jag, nej, inte tyvärr. Som tur är så har jag fantastiska vänner som stöttar mig i de här svåra situationerna. De är dock på toan och jag får inte gå in på toan eftersom att jag är kille. Så du sitter här, helt ensam och väntar på att dricka vatten. Jag ska få skjuts hem. Shit, vad arga alla. Måste ni bråka liksom, det bara.
Så, ni har också skrikit lite så ni slipper bråka ensamma. Tack, vad snäll. Jag känner mig så trevlig och snäll och harmonisk. Kan det vara? Men nu ska vi få skjuts hemma Michelle. Så snäll, shout out till Michelle. Det är som bästa, alltså hon har skjutsat mig typ hela veckan. Jag bara, Michelle, vad gör du? Jag har hittat en ny chaufför, jag känner mig sviken. What the fuck? Men du brukar alltid vara, jag ska upp sju på morgonen. Ja, för att jag ska upp sju på morgonen. Hon har ett jobb, vad tror du här? Ja men bra, måste man vara otrogen. Nej, men okej. Nej, alltså jag känner så här, vi får skjuts hem. Klockan är jättesent, jag är jättetrött. Jättelite. Men du kan få dem om du vill. Fan underbar, tack så mycket. Jo, det får du säga någonting då. Shoutout till Michelle, hon var jätteunderbar. Grattis. Tack. Vi hörs och syns imorgon, puss och kram.